Då går vi till artist nummer 7. Och det är en man som heter Staffan Olsson från Göteborg. Som nyligen, hade kommit lite jubel här. Det är bra, mycket support. Han har nyligen släppt sin första singel med gruppen Elevate. Här kommer Staffan. I och med det att du är med i Sikta mot stjärnorna ikväll så avslutar du någonting som du har haft en viss framgång med. Vad är det? Ja, det är en imitation kan man säga. Mm. Imitation av vad? Av Michael Jackson. Michael Jackson. Och nu avslutar det ikväll, har du sagt, för nu får det vara nog. För du precis. Han får ju klara sig själv nu. Jag kan inte hålla på. Du får ta sig själv. Ja. Det är nämligen, jag var välkommen till Staffan, är att du är nämligen med band. Mm. Vad heter bandet? Det är en konstellation, det är en grupp, ett litet projekt och det heter Elevate. Elevate, och vilka ingår i Elevate? Det är jag, och så är det en diskjockey som heter Robert Olin, och sen så är det en tjej som heter Yvette Palm då. Ha. Jag måste säga, jag tycker du är som klippt och skuren ur den där Jackson-video. Och jag tror faktiskt att du får dras med den figuren ett tag. Jag tänkte föreslå att kanske han kunde vara förband till Elevators turnéer ute i Europa. Eller något sånt där. Jag tycker det är så väldigt bra. Och det är liksom helheten jag tycker är så fin. Du har rösten, en kontroll där, Jackson-rösten. Du har kroppsspråket, du har dansen, fötterna med dig och utseendet. Och mycket, mycket bra tycker jag. För en rik uppenbarelse, fylld av vital kraft och energi och en nyanserad upplevelse av en röst färgad av ett liv på scenen. Etta, vinnare, Michael Jackson, alias Staffan Olsson. Staffan, grattis. Jättegrattis. Publikens jubel. Staffan Olsson, Michael Jackson. Plats på scen för Staffan Olsson som Michael Jackson. Come on. Woo!
Thank you so much, everybody. I just want to say, care for each other. Take care of each other. And from all my heart, everybody, I love you all. Staffan Olsson som Michael Jackson, Black or White, där fick vi, Moonwalken, vi fick den där, och så fick vi också Michaels snyfttal på slutet, lysande.